Det skulle vara bättre om han överlever mig. Då skulle jag vara väldigt glad. Du ser hur mycket jag tycker om honom. Sveriges gulligaste tv-program. Men vänner, vad har du gjort för någonting? Har de sötaste patienterna. Jag lyckas bra. Jag lyckas bra. Och de busigaste. Ester är inte så jätteförtjust i att bada. Djurakuten måndag till torsdag 19.30 på TV3.